frågor. Okej, okay. Men då får du ge mikrofon för hon har en mikrofon, ja. Och jag har en. Ja, mikrofon. Mm. Så att jag talar om detta ja, via introt. Jättebra. Mm. Fantastiskt. Organiserat. Mm. God kväll allesammans och varmt välkomna till KSAK och DMs föredrag idag. Det stod ju för oss att hälsa flygchefen, Nominated Postholder Flight Operations, Lars-Göran Johansson, varmt välkommen hit. Tackar. Vi gör som så att vi tar frågor i slutet på föredraget. Och för er som är ute i landet och inte har möjlighet att vara i Kungliga huvudstaden, så har vi ett sms-nummer som ni är varmt välkomna att skicka sms. Och det är vår klippa på KSAK, Ann, som kommer att ta emot dem. Och om ni då har papper och penna eller skriver det direkt i mobiltelefonen, så är det 0722 48 46 46. 0722 48 46 46. Då lämnar jag över ordet med både floor och air till dig, Lars-Göran. Oh, tack.
Och jag tackar så hjärtligt att jag fick komma hit. Tack Ted. Och få prata lite grann om FFK och våra flyggrupper. Tänkte börja lite kort med en presentation av mig själv. Och därefter så tänkte jag prata lite grann om historien för att veta varför vi har kommit till de flyggrupperna som vi är idag. Och kanske vad lite grann som är även i framtiden. Men vem är jag då? Ja, Lars-Göran Johansson och jag är utbildad på en flygklubb i Västerås, på Johannesberg. Och varit medlem i Korsako sedan dess faktiskt. Håller på lite grann med tävlingsflyg på sidan om. Jag tycker det är kul. Och försöker klå de här mästarna, men det går inte så bra för mig. Har jag konstaterat att de andra är lite bättre. Jag behöver träna mer helt enkelt. I vilket fall som helst, i klubbvärlden är jag uppvuxen och jag började flyga då 88 med segelflyg. Och 10 år senare då, 98, så gick jag med i FFK. Och några år efter det då så var jag då anställd. Jobbade då som flygchef först ett tag och sen jobbade jag också ett tag som kårchef innan återigen är flygchef. Utanför det här så har jag också tillsammans med några kollegor en skola i Västerås och bedrivit flygutbildning sedan 2005. Och sen tycker jag också så roligt med flyg så jag tänkte att jag börjar med drönare också. Så jag kör UAS-piloter med så jag kör det spåret också. Och får en, tycker jag, en ganska bra bild på den problematiken med. Vill ni komma i kontakt med mig så har ni mejladress och telefonnummer om ni behöver nå mig. Det är kort om mig. Jag tänkte börja också kort om FFK, dess historiska återblick. Och tittar man historiskt då kan man också förstå varför FFK är där den är idag. Och man kan titta tillbaks faktiskt så långt tillbaka som 1916. Och då fanns det då planer på att bilda en frivillig flygkår. Och det här var ju mer i KSAKs regi än vad det var i FFK på den tiden. Men 1916 började man titta på tankar på det här. Och det här är ju, om man tänker tillbaka som vad som fanns i flygvärlden 1916 så insåg man att det var rätt svårt. Det var få piloter och fanns få flygplan och de levde inte så länge heller. Så det var svårt att bygga upp en sån organisation. Det här jobbar man på under rätt många år och på 50-talet så började man titta på en annan del för att få upp flygandet i klubbflyget i Sverige. Och då började man titta på brandflyg. Och det var egentligen startskottet för att få igång FFKs verksamhet. 1957 så gjorde man en testverksamhet på det här och det slog väl ut. Och den 2 juni 1961 då fick KSAK ett kungligt brev. Där man ville då bilda en frivillig flygkår, alltså FFK. Och där skulle man då, eller då fick man då föreskrifter angående upprättande av frivillig flygkår i civilförsvarets tjänst. Det här var alltså en organisation för civilförsvaret. Och då kan man tänka sig 50-talet, 60-talet, vad var det då? Kalla kriget. Så därför var det mycket att bygga upp organisation för civilförsvaret. Så alla medlemmar som var i FFK på den här tiden, de var också krigsplacerade i civilförsvaret. Det som var fördelen om man lyckas göra de här åren fram till 1988, det var att man skapade en sån, alltså brandflyget genererade och man vill använda FFK till så mycket, mycket mer än bara brandflyg och öva. Och då var det några kloka människor i KSAK tillsammans med en försvarsminister som tänkte att ja, vi gör om er till en frivillig försvarsorganisation. För då kan man använda er under civila betingelser på ett helt annat sätt. Och sagt och gjort, så 1988 så fick vi av regeringen fastställda stadgar att skapa då frivilliga flygkåren. Som en frivillig försvarsorganisation. Och det innebär att vi bytte egentligen från civil försvar till krisberedskap mer åt det hållet. 1993 så började Försvarsmakten titta på det här och tyckte att vi behöver ha mer av det här i Försvarsmakten för ni kan ju vara med på ett helt annat sätt. Och då startar man upp med vad kallas för FO-flyg, alltså försvarsområdesflyg som numera kallas hemvärnsflyget. Så 1993 kom det.
Och 2005 då kom marinen med på banan och då började vi flyga också åt marinen. Och det räknas också som startskottet för FFKs ungdomsverksamhet som tidigare kallas då Young Pilots som numera heter FFK Ungdom. Kort om det så har man alltså konstaterat att vi har genom den här perioden sett att vi har gått ifrån civilt försvar till en krisberedskap och det som man nu pratar om är totalförsvar. Men allt bygger för oss på något som heter frivilligförordningen. Och det är den här som bygger vår organisation. Så i frivilligförordningen talar det om att FFK ska tillhandahålla piloter i samhällstjänst. På olika sätt. Vi ska rekrytera, vi ska utbilda och vi ska placera i totalförsvaret. Så de här historiska besluten genererar alltså från att bygga ett civilt försvar, civilförsvarsflyg där vi var ungefär 808 piloter som var krigsplacerade i länsstyrelserna. Till att bli ett krisberedskapsflyg där vi med insatser för samhället till att nu bli jobba mot totalförsvaret. Egentligen kan man säga att det är startskottet vart snarare 2014 men 2017 är ett bra år att säga att men här bryter det runt. Och det hänger ihop med faktiskt annekteringen i Krim och Georgien och det här, de krigen. Och då börjar man titta på totalförsvaret igen och återta civilt försvar men på ett annat sätt. Så genom de här åren har vi bytt lite skepnad. Allt ifrån att vara bruksflyg och numera är ett flygbolag enligt SPO. Man måste ju ha någon form av organisationsbild på det här för att få veta vad det är för något vi pratar om. Här kan vi se de olika grupperna. Men högst upp så har vi vår demokratiska del där vi har pratat riksstämma. Vi har kårstyrelsen och vår kårstab, vi som är serviceorganet för övriga organisationen. Och där har vi en del som vi kan kalla flygbolaget FFK. Där vi har en accountable manager och alla de här postholders som vi ska ha enligt SPO-verksamheten. Men sen har vi också föreningen FFK där vi har länsflygavdelningar som är som små egna flygbolag kan man säga. Och där har vi de här olika flyggrupperna. Vi har brandflyget, vi har flyginsatsgrupperna, hemvärnsgruppen, SIG står för sjöinformationsgruppen, kommer att prata mer om den här, sjöövervakningsgrupp, resursgrupp, som egentligen kan man säga är en rekryteringsgrupp. Och sen har vi ungdomarna som också är en egen grupp i det här. Så allt det här från att vara en relativt enkel organisation så har byggts upp till bli ett flygbolag med ganska komplex verksamhet och rätt många uppdrag. Så FFK, tittar man kortfattat, vad är det egentligen? Ja, det är en frivillig försvarsorganisation med ungefär 2,500 medlemmar. Vi har ungefär 800 piloter som på ett eller annat sätt har en koppling och för ett uppdrag på ett eller annat sätt. I någon av de här flyggrupperna. Och de är spridda ifrån Kiruna i norr till Malmö i söder. Vi är en del av den svenska krisberedskapen. Genom den här frivilligförordningen. Så där vi ska hjälpa och stötta samhället vid olika händelser. Och då vara den här resursen att se vad är det att skapa den här lägesbilden. Lite grann som det står, your eye in the sky. Våra uppdragsgivare är i grund och botten länsstyrelser och olika statliga myndigheter och kallas för sektorsansvariga myndigheter. Och här är några av dem som är medtaget. Sjöfartsverket, vi pratar Trafikverket, Svenska Kraftnät och olika elbolag är med men de är knutna via Svenska Kraftnät. Vi gör ungefär någonstans mellan 6 000 till 8 000 timmar flygtid om året. Man kan ju fundera på är det mycket eller lite. Ja, kustbevakningen som flyger jämt, de brukar flyga någonstans mellan 3 000 och 4 000 timmar. Och då börjar man inse att 6 000 till 8 000 timmar är ganska mycket. 2018 var all time high, då flög vi nästan 12 000 timmar. 11 800 tror jag var. Och det är mycket. Och det hängde ihop med det brandflyg som var det året. Och då var det jobbigt. Andra samarbetspartner som vi har är ju övriga frivilligorganisationer, men vi pratar SSRS, Missing People, och som också jobbar med att stötta samhället på olika sätt.
Det som är unikt med oss är att vi äger ju inte våra flygplan, utan vi lever ju i symbios med alla flygklubbar och flygplansägare. Vi lånar och hyr in de flygplan som behövs. Och det är faktiskt att nyttja den resurs som redan finns istället för att vi ska ha egna flygplan. Utan det gäller att samnyttja på bästa sätt och stötta klubbarna. Och det är väl lite grann det som var tanken från början med när vi startade FFK 1961. Så tittar man på de samarbetspartner vi har, så är det huvudsakligen är ju då Försvarsmakten och det är MSB. Det är de som ger oss utbildningsuppdrag och där vi kan utbilda våra piloter. Och sen tillsammans då med de statliga myndigheterna så placerar vi och får vi uppdrag till exempel från Trafikverket eller Svenska Kraftnät. Och då är vi en resurs för de organisationerna. Vår annars huvudsakliga organisation är ju Länsstyrelsen, där vi räknar med att där vi en gång var krigsplacerade, att de nu börjar bli en sån organisation så att de ska börja krigsplacera piloter igen. Så det antagligen är. För tittar man sen där vi ska kunna verka, så är det faktiskt under hela hotskalan. Vi ska kunna verka ifrån den dagliga krisen till faktiskt en krigssituation. Och det ställer också ganska stora krav både på de som är piloter men också på oss som organisation. Det är inte bara att kasta sig ut och göra ett flyguppdrag, utan vi ställer lite högre krav på det. Men vi ska som sagt kunna hantera en liten översvämning eller en bilolycka, och de behöver hjälpa det till att vi har en invasion. Och när vi inte har luftherravälde, ja, men då kan vi inte göra så mycket. Men ändå skapa då någon form av lägesbild. Och vara the eye in the sky. Det här är några exempel på det vi gör. Enkelt så kan man konstatera att vi använder flygplanen som en plattform. Man skulle kunna använda drönare eller helikopter, men nu är det enmotoriga flygplan som är vår basplattform. Och med en systemkamera och ett system så för vi över bilderna till en stab. Då man kan då se vad som har hänt, och då kan någon som sitter i stab se, ah, det är så här mycket vatten, det är så här stor brand, det är så här stor olycka, vägen är bortspolad. Vad kan vi göra? Och det är det som vi levererar, kan man säga. Vi kan också leda fram fordon till skadeplats. Vi kan också spana på andra saker. Kommer till några exempel lite längre fram. Så först ut, med tanke på det här att göra en spaning och utifrån det civila, så tänkte jag nämna lite grann om flyginsatsgruppen. Flyginsatsgruppen är ju den som, kan man säga, det civilförsvarsflyg som vi har. Och de finns i alla län, som är länsindelna i hela organisationen. Och den här flygstadsgruppen, där är man medlem som pilot eller som spanare eller uppdragsspecialist. Och vi är i dagsläget 28 flygstadsgrupper i landet. Och då säger man, det är bara 21 län. Mm. Men några län har dubbla grupper. Till exempel Stockholm finns det en dubbelgrupp. Därför att det tar så lång tid att ta sig ut till en flygplats på grund av trafik. Eller i Norrland, där det är så stora avstånd att komma till flygplatserna. Och då behöver vi ha dubbla grupper. Och det innebär att i och med att vi har det, och det är också för att vi ska kunna komma upp med 2 timmars varsel. Så alla piloter som är i flyginsatsgruppen har en inställelsetid på 2 timmar, om de är möjligt. Står de och opererar på sjukhuset och är med i en FIG-grupp, så kanske de inte kan göra det. Och det är därför vi har 8 piloter. Vi ska få upp en besättning inom 2 timmar. Och sen kan vi förstärka efteråt. Därav då 8 piloter. Vi har en tjänsteman i beredskap som då tar emot samtal man behöver larma. 0155 212 000. Så ringer man det numret, så kommer man till vår tjänsteman i beredskap som har jour dygnet runt. Så det går alltid att nå oss. Bara för det måste jag berätta en liten anekdot. När vi börjar med det här numret i Nyköping, för det är ett Nyköpingsnummer, ni som ser känner igen det, så var det en lokala pizzerian som hade det där. Så vi har fått rätt många beställningar på pizza de första åren, kan jag säga. Sånt händer ibland. Det var väl inte meningen. Nu är det inte så många pizzabeställningar längre, utan det fungerar väldigt bra. Vi får larm och vi rycker ut, och då kallar vi på en besättning. Så när vi får in larmet via tibben, så ringer vi ut till de besättningar som finns i det länet. Och därefter så går hela kedjan igång.
För när vi kallar ut då, så kollar man, är vädret tillräckligt bra? Kan vi genomföra det här uppdraget? Är vi utbildade, finns det besättningar och finns det flygplan? Och när allting är grönt och vi uppfyller alla de kraven, då utför man sitt uppdrag, rapporterar till myndigheten, ofta via Rakel eller TBOS. Och sen har de fått bild och beskrivning, kanske vägledning. Och sen är det avrapportering på slutet till korsstaben. Och så går den här rullan så man knyter upp. Det finns ingen flygning i FFK som inte är beordrad. Och beordringen är ju på grund av att vi ska ha koll på vilka som flyger. Så det är inte bara åka iväg och flyga. Utan, flygs det så är det alltid jag ansvarig för den verksamheten. Som ansvarig för den operativa verksamheten. Så det här är lite grann gången. Däremot så kan vi ibland få larm därför att de har lokal kännedom. Det vill säga att vi kan ta exempel att Gotland, de behöver ha ut en, det kommer en båt som de inte känner igen. Som kanske inte är svensk. Som kommer österifrån. Och då vill man ha koll på den här. Och då skickas de ut, kallar, och då ringer de ibland direkt till den besättningen som vi har på plats på Gotland. Och så går de ut och så tar de det här. Men det är fortfarande beordrat, för då har vi, har jag delegerat beordringsrätten till mina chefspiloter som jag har runt omkring i landet. Och då beordras det på det plats. Sen får jag reda på det i alla fall. Så att vi har en bra dialog bland grupperna. Så det vi gör ute, kan man ju fundera på vad är för något de ser. Ja, ett exempel är det här när vi körde en regional samverkansutbildning uppe i Mora. Tillsammans med, i det här fallet, Svenska Kraftnät. Är just den här bilden tagen ifrån. Och där de kan alltså se vart skadan är. Så det här är bilden som levereras ner till deras stab. De sitter och tittar på den här. Ja, titta, men här är skadan. Vi kör fram bandvagnen, vi reparerar skadan, mission accomplished. Och då har vi hittat det som vi kan se. På de här bilderna så får de automatiskt position vart den bilden är tagen. På tre olika, som har lat lång, de har RT90 och SFERF på de här. Så det innebär att alla bilder finns där och de kan också se vart vi har flugit. I och med att de kan se vart vi har flugit så kan man också göra att ja, men ni kanske har missat någonting. Jag vill att ni skannar av det här området också. Och det är bra så att de får liksom en tracklog på vart vi är någonstans. Och det är bra. Det är också väldigt bra när vi har nästa typ av uppdrag. Det är de här ground search and rescue som vi kallar för. Och det är egentligen åt polisen. Där polisen söker efter personer ute i terrängen. Den måste Agda gått vilse i skogen. Och då kan vi på det sättet, när vi åker våra slingor och skannar av ett område, så vet också polisen vart vi är någonstans. De ser oss och då kan de också planera hur vi ska göra det här uppdraget. Och på det sättet så får man liksom en bra bild över situationen, vart vi har varit och om vi har missat någonting så kan man säga, men åk där, för jag tror att det kan vara bra att kolla upp det området extra mycket. På det sättet har vi en bra dialog. Så det här är ett av uppdragen som vi kan få. Och när vi letar efter människor i trängen och sånt här så, och det är bråttom akut, vilket jag varit med på några av de här uppdragen. Vi hade en fotbollsspelare i Örebro som gick ut på isen. Och vi gick ut och skulle leta efter den här. Då. Och då var det ju, när man går ut på isen och försvinner, då är det bråttom. Och då går adrenalinet igång. Och då får igång allting det här och man vet att det här är sökområdet vi ska hitta. Tyvärr så fann vi inte honom, utan jag vet inte om de har hittat honom än faktiskt. Men den känslan att nu är det, nu måste det hända. Då är det rätt tufft. Och sen när man inte hittar någonting så blir jag förtvivlan. Så då måste man bearbeta det. Så man kan ha både den här, wow, jag får göra någonting, men också känslan att, åh, nu misslyckas jag. Men som sagt, den här gången hittar man inte den här personen. Men däremot, vid ett annat tillfälle på sommaren var en 11-årig pojke, autistisk, som försvann också i Örebro-trakten. Men han hittade vi efter 2 timmar. Och han var fascinerad av fotboll, så han hade hittat en fotbollsplan och tittat på ungdomar som spelar fotboll. Så vi hittar honom där då. Så att man kan lyckas och man kan misslyckas. Och när man hittar folk och man känner att ja, då vet man att nu har jag gjort bra nytta. Det är en bra dag och då är man rätt tacksam för att man har gjort det man gjort.
Och det är inte bara polisen vi jobbar med då, utan vi samarbetar ju ofta med Missing People också. Stockholm är bra på att göra det. Här är en bild ner från Borås där man övar tillsammans. Och ser, där de får också se vad vi kan se. Och de upptäcker att ja, men ni tar ju alla de här stora områdena snabbt och vi kan fokusera på de här mer besvärliga skogsområdena. Så det blir ett bra samarbete. Så eftersök är en av de saker som vi gör i de civila grupperna. En annan som vi har gjort igång, det här är ett känt ställe, E6an, här i år, som helt plötsligt inte varit så mycket E6a. Det är ju andra gången det händer. Förra gången var när det hände, då fick vi patrullera i 2 veckors tid åt Trafikverket för att se hur trafikflödet förändrades. Det har vi inte fått på det här uppdraget, utan det här, när vi såg hur det var förra gången så insåg att det här kommer att fungera utan att vi behöver ut och spana, för de har koll sedan förra gången. Men det här är rätt fascinerande, hur det kan se ut. Så SGI är bland annat vi har uppdrag åt. Annan som gör uppdrag i Sjöfartsverket, search and rescue ute till havs då. Eller mer search for rescue, för att vi går ju, plockar ju inte upp folket, utan vi letar bara reda på dem. Ut och identifierar, söker efter personer i vatten eller delar av båtar. Och när vi övar så är just det här som man ibland tittar efter. Vad är det som blir kvar av en båt som har sjunkit? Ja, men oftast är det ju frälsta kransarna, livflottarna eller bojar som flyter upp. Och det är sånt vi söker. Och det här, ser ni livbojen på ön här, så det är inte så lätt att se det i verkligheten. Men när vi ser någonting så kan vi gå ner numera då till 200 fot och identifiera mål på marken eller på, i vattnet också. Här krävs det rätt mycket teknik och utbildning för att göra de här uppdragen bra. Det är inte bara att ut och flyga och tro att man hittar saker. Kanske hitta en båt eller en livflotte, ja, det är inte svårt. För de syns bra. Men att söka efter människor i vatten, det är riktigt svårt och kräver rätt mycket. Annan sak som vi gör på civila grupperna, det är kontrollera vägjärnvägar och Trafikverket. Här har vi faktiskt haft en händelse, den nu, inte, nu är så länge sedan, så nu är det preskriberat, så nu får jag nog prata om den. Och det är ju att vi hade några som la på brunnslock på Botniabanan för att sabotera järnvägsspåren. Och det är ju för att få tåget att spara ur. I flera tillfällen hade det här noterats. Och då fick vi uppdraget av Trafikverket att kolla av, kontrollera spåren mellan Sundsvall upp till Umeå. En ganska lång sträcka. Vi höll på i 2 veckor och efter 2 veckor så tog vi dem här på bar gärning. Så fick vi bild på dem och när de gjorde det och de kunde tas och ställas till rätta. Och då kände man, yes! Då kändes det bra igen, för att det här var ju direkt farligt. Så i 3 tillfällen hade de lagt ut under den här perioden då. Och sen till slut fick vi tag på dem. Men det är också att Trafikverket råkar ut för kopparstölder. De skäl kopparledningarna. Kapar av ledningarna och sen klipper de av den och sen snor de kopparna. Så även sådana uppdrag sker faktiskt åt Trafikverket. Så vi ligger och spanar lite då längs järnvägen. När stormar och kommer så åker ju ofta kraftlinjer också drabbade ganska kraftfullt. Och det som händer då är att man behöver få reda på vad är skadorna och hur stora är skadorna. Och då flyger vi också och patrullerar. Det är de huvudsakliga uppdragen som vi har när det gäller FIG, de här flyginsatsgrupperna. Vi har några fler uppdragsgivare där vi gör det. Vi patrullerar våra gränser och sånt här. Men det gör vi åt marinen huvudsakligen. Om vi då lämnar FIGen och går över till nästa grupp. Och det är ju Försvarsmakten. Och de kan ju se ut så här. Åtta piloter. Den 8:e piloten står just nu och håller kameran, så därför är de bara 7. Och sen har de 4 soldater till sin hjälp. Det är grunden för ett hemvärnsförband som vi har. Hunden är bara bonus i det här fallet, för det brukar inte alls finnas med. De här är soldater. Det innebär att de är krigsplacerade i hemvärnet. Och är hemvärnsmän också. Så de är i sin roll här då, så är det ju att kunna sköta och spana
över en ytövervakning, oftast i ett lokalt hemvärnsområde. Vi har i dagsläget 34 sådana flyggrupper i landet som är spridda också från norr till söder. Och där har vi också ett, vi utbildar i stort sett på likadant sätt som för flyginsatsgrupperna, men vi specialiserar dem för viss taktisk del i flygspaningen för dem. På samma sätt som vi gör för civilt så får de en taktisk flygspaning, men de har inte hotbild att de ska bli nedskjutna, vilket hemvärnsmännen har dem. Och det innebär att vi måste också hantera det, det hotet på ett annat sätt. Det som också blir mer tydligt, det är att man måste bli mer vad man kallar för fältmässigt, vilket egentligen kommer komma mer i figgen också, men har inte blivit det. Det är till exempel att vi behöver kunna tanka på nästan vilka platser som helst. Vi kan ta ut en rulltank och tanka på ett gräsfält. Eller göra det från dunkar. Och med sil och allt det här med sämskvinn. Och det är viktigt att kunna göra det så att man blir mer flexibel. Så vi behöver inte vara på ett flygfält, utan så länge vi har en hårdgjort område, förrekat och sånt här, så kan vi alltså basera. Oftast på åkrar eller också vägar. Så det finns vissa vägbaser, gamla puderstråk som arbetas. Och då kan det se ut lite grann åt det där hållet. Att vi arbetar från de här tillfälliga baserna. Vi ombaserar från flygplatsen för att kunna vara, verka ett område, säkra upp det och sen kommer övriga förbandet. Vi spanar av det området. Så det här är inte att vi behöver vara på en flygplats, utan de här ska kunna verka på andra platser också. Vilket är också rätt spännande. Så huvudsakliga uppgifterna för ett hemvärnsförband, det är ju någon form av spaning. Och det kan vara utan hot eller det kan vara med hot. Men det kan också vara en rörlig spaning eller mot fasta mål. Vi kan eskortera och leda konvojer och då spanar man så att det inte finns risker och hot som kanske bakhåll och sånt här. Den senaste hemvärnsövningen som jag själv var med på, där var det så att vi faktiskt, när vi spanade, tog vi två tillfällen människor som inte skulle vara på den platsen vid det tillfället med svensk nationalitet, om jag uttrycker mig så. Det vill säga att det var folk som var där för att se våran militära verksamhet som inte skulle vara på plats. Och det är också så här, när vi gör våra uppdrag så händer det väldigt mycket i samhället som vi kanske inte riktigt vet om. Men som vi är en del av att försvara och försvara våra demokratiska rättigheter. Och det är lite grann det vi gör med hjälp av hemvärnet. Sammanfattning kan man säga i hemvärnets uppgifter, det är spaning, ledning, övervakning. Och det som man börjar titta mer på, det är också transporter på ett eller annat sätt. Vill man kunna lösa på sikt, som vi har gjort tidigare. Men på grund av det tillstånd, vi har pratat SPO-verksamhet, då får man alltså inte transportera människor eller gods. Utan då måste man ha ett annan typ av tillstånd. Hemvärnet jobbar helt och hållet inomskärs. Det är så här över land. Så deras gräns kan man säga är typ den territorialgränsen som går utanför kustlinjen och sen innanför det området, så inomskärs. Går vi utanför den gränsen, då kommer vi till marinen och då är vi inne på marinens område. Och då, som jag pratade förut, vi hade en flyginsatsgrupp på civilt. Vi har hemvärnet som då jobbar för försvarsmakten och då marinen är en del av försvarsmakten och då har vi då SIG, sjöinformationsgruppen. De åker omkring i såna här orangea pyjamaser, en timme sträckter. Fantastiskt bra. Vi vet att de funkar. Men det är ju fall om de skulle nödlanda i vatten så vet man att de här står emot kylan om man överlever i vattnet så man kan bli upphämtad av räddningshelikoptern. Och varför jag säger att jag vet att den funkar är på grund av att vi lånade ut en sån här dräkt till en kollega som skulle flyga över Atlanten och han nödlandade i havet. Och han stod ute på ett islak i 18 timmar. Och klara sig utan skador. Så därför vet jag att de här dräkterna funkar och de är jättebra. Dessutom syns de väldigt bra. Orange är väldigt tydligt. Och det är det som är tanken med här då. Så är det så att någonting händer om man hamnar i vatten så kommer man kunna bli upphittad väldigt snabbt. Och det gör man. De här killarna och tjejerna som flyger i SIGGEN. De flyger oftast lite motorstarka och lite snabbare flygplan.
som den här månen som är i bakgrunden. Det är för att vi vill komma lite längre ut från land och kunna spana längre ut. Och deras uppgift är ju att flyga då autonomt och titta på det marina hot som vi har. Och är då en del av den marina krigsorganisationen. Så hittar vi båtar, och oftast är det ju ryska båtar som man tittar på. Som man inte vill komma in hit, så är det liksom enkelt. Det är det stora hotet vi ser. Men vi tittar ju också faktiskt på andra båtar också. Och vi samövar mycket med den svenska marinen. Där de kan sikta på oss på det här sättet. Här ser ni liksom hur den... Eldröret pekar onekligen väldigt tydligt på flygplanet och fotografen i det här fallet. Så skulle man göra någonting som man inte vill, så då flyger man inte så mycket mer. Så är det bara. Men jag som är uppdragen åt marinen, det är ju liksom bara en... Man ser någonting som marinen inte ser. Och det här är en verkligen bra förstärkningsresurs till marinen. Och det man ska också se, om ni tänkte på bilden innan, så flög de här i formation. Och det är också en taktik som vi arbetar med när vi flyger i Siggen. Att kunna flyga autonomt, och då har vi en resurs som talar om någonting händer med det första flygplanet. Så har vi en som kan rapportera, så vi alltid gör kontakt in mot land hela tiden, även fast vi är långt ut. Så kan vi alltså komma ner och identifiera ett mål medan den andra ligger upp och övervakar och har koll på den. Ifall någonting skulle hända. Och så byter man plats på det här. Sjöinformationsgruppen SIG är väldigt autonom och som sagt jobbar mycket mot marinen. Och har de här lite mer speciella uppdragen. Och har också sån här jourtid som är ute och flyger. Så de är de gruppen som flyger mest hos oss. En annan grupp som jag inte har nämnt så mycket utifrån de andra, för det är inte en flyggrupp, det är den ungdomsverksamhet som vi har. Det här är någonting som kom igång 2005. Några i styrelsen och framförallt en länsflygchef här i Stockholm som var väldigt pådrivande för att komma igång. Och Christer tillsammans med styrelseledamöterna kom igång med verksamheten då 2005 med hjälp av ett bungeläger. Och det här är från Bunge. Det här råkar vara Elias som står här med sina ungdomar i det här fallet. Och skapar den här första 15 personers ungdomsmedlemmar som vi hade. Och nu är vi ungefär mellan 600 och 700 ungdomar som är. Det pendlar lite då och då. Men vi har fått, efter pandemin så... Eller pandemin gick det ner, men nu är det på väg upp igen då. Så nu ser vi ett ökat intresse för flyg hos ungdomar, vilket är jättekul. Ungdomarna får gå hos oss en grundkurs. Och där får man lära sig lite grann om flyget. Får lära sig hur ett flygplan fungerar, grunderna i meteorologi, grunderna i aerodynamik. Man kan säga ungefär som en pinch-hitter-kurs utökat. Och därefter då hur man beter sig kring en flygplats. När man har gjort det och skrivit ett prov och blivit godkänd på det, då får de gå nästa kurs, en fortsättningskurs. Där lär vi dem att spana, lär dem fotografera från luften, vi lär dem att navigera, de får göra driftplaner själva, få utöka sina kunskaper, få en bättre kunskap om flyget. Och de är väldigt snabbt duktiga. På 5 dagar så är de bättre än många av våra piloter på att navigera, vilket är rätt kul. Efter det, så utav de här, de bästa, får gå sen på spaningskursen. Vi har 80 platser på grundkurs, vi har 32 platser på fortsättningskurs och vi har bara 10 platser på spaningskursen till slut. Så det innebär att best of the best är de som får gå våran spaningskurs. Och de är grymma. Och där lär vi dem att verkligen agera fullt ut som spanare. Och agera både med rakel, kamera, driftplaner, allt. Hela planeringen och hur man tänker taktiskt på de olika typer av uppdragstyperna som vi har. Det som vi hade för flyginsatsgrupperna. Och när de har gjort det så är de redo att gå in i en flyginsatsgrupp som ungdomar.
Så det är en väg in för sådana som inte vill ta cert, men vill ändå vara med inom flyget. Och där har de en möjlighet att vara. Den vägen finns också för äldre. Där vi går grundkurs och sen slutligen en spaningskurs. Och så kan man vara en uppdragsspecialist i flyginsatsgruppen. De här lägren som vi har, de är ju både civila och militära. Det är militären som sponsrar oss. Men det är inte så att vi lär oss ha någon form av militär. Däremot är vi i en militär kontext. Det vill säga vi är på en flottilj och kan se lite grann hur det är i den världen. De får flyga och de får uppleva och se saker. Vi har en del lokala ungdomsläger också. Och de lägrena har vi mer inriktat just nu på sistone på kris. Där vi tittar på ett scenario. Nu kommer det här. Vad gör vi? Vad händer? Oj, nu händer det här. Ska vi ut och spana på det här området? Nu har det blivit en översvämning här. Ska vi titta på det? Och så tar vi upp ungdomarna i flygplanen. Så får de se hur vi agerar. Inte som en kurs, utan mer bara för en upplevelse. Det här har varit väldigt uppskattat och vi har haft ungefär, jag tror det var 14 läger i sommar. Och vi hoppas att vi ska kunna ha lika många läger nästa år. Flera lokala läger, men vi kommer väl ha tre tror jag, huvudläger som är centralstyrda och övriga sker lokalt i länen. Komma tillbaka lite grann till där vi började. Jag sa att FFK bildades lite grann från brandflyget. Och brandflyg tillsammans med en annan uppdragstyp som heter sjöövervakning, lite grann som Siggen gör, är de två grupper som vi har som är lite mer lösaktiga tänkte jag säga. Det är de ju inte, men de är lite lösare knutna. Därför att brandflyget, det krävs det 100 timmar. Men att bli pilot i någon av de andra grupperna så krävs det antingen 200 eller 300 timmar för att det är aktuellt att få bli pilot i de grupperna. Och det hänger ihop med den typen av kravbild som vi ställer på att pilot ska klara av om någonting händer. Tittar man historiskt så är det den nivå man pratar om när man fick bli kommersiell pilot. Då hade man kravet på 200 timmar. Och det är det som vi också har sedan tidigare. Det här är ett exempel som på brandflyget här. Det är järnvägsspåren mellan Katrineholm och Norrköping. 6 bränder på ungefär 2 mils sträcka som vi hade. Jag kan säga att brandmännen hade lite grann att göra. För att det här är ju tåg som har via gnistbildning av mot rälsen startat upp de här bränderna. Normalt år så är det ju faktiskt så att brandflyget hittar kanske mellan 100 till 150 skogsbränder. Och det här är bara det tanken om man tittar, är det ekonomiskt försvarbart att ha brandflyg? Ja, det är det. Det är ganska enkelt. Kan vi halvera släcktiden till hälften på grund av att vi upptäcker det tidigt så är det miljonbelopp som besparas. 2018 var det år som vi flög mest både inom KSAK och FFK. Och då gjorde vi verkligen nytta. Då fick vi uppdragen flyg så mycket ni orkar. Och vi hade fått mer, kunnat flyget mer om vi hade orkat. Så mycket var det. Jag vill nämna ytterligare en grupp som är på väg in i FFK. Och det är det här. UAS, drönare. Det här är något som är på väg in. Vi måste bara hitta ett sätt att kunna hantera det här på ett vettigt sätt. Från flyget. Drönare flyger upp till ungefär 120 meter idag. Men kan flyga högre under vissa betingelser och om de har tillstånd. Men det är rätt mycket regelverk kring drönare. Men det här är ett komplement till FFK i dagsläget. Därför att drönarna flyger normalt upp till en, kanske 5-6, kanske upp till en mil i avstånd. Och de drönare som kan flyga längre, de kostar så mycket, mycket mer och är dyrare att operera än de flygplan som vi har i dagsläget. Så de här små drönarna som är på bild här
är ju ett komplement där man kommer fram till en skadeplats och behöver se mer detaljrikt. Brandmännen använder ju mycket det här idag. Vi hittar bränder, räddningstjänsten kommer fram, de lyfter upp sin egen drönare, de ser hur stor branden är och sen skickar de på de resurser som behövs. Så att det har blivit lite en annan bild när vi flyger brandflyg. Men det här är någonting som är framtiden i FFK. Där vi kommer utbilda drönarpiloter och de myndigheter skriker efter att få drönarpiloter idag. Så lite grann tillbaks till det vi hade. Det är, vad gör vi för något? Jo, vi spanar, vi identifierar, rekognoserar, övervakar och skapar en lägesbild. Så de rapporter som vi har och kan se, det är typ det här. Det här skedde för ungefär en månad sedan. Översvämningar i Västerås, faktiskt, och Sala. Vi skulle ha en övning egentligen. Och sen får man ett sms. Är du tillgänglig? Ja. Vi behöver ut och flyga nu. Okej. Okay. Så då fick vi ett uppdrag. Börja med ett. Så visade det att de behövde ha 3 flygplan upp i luften. Vi kunde inte leverera det på en gång. Utan men då kör vi så här. Sån. Och då fick ett flygplan åka upp och ta ena området. Och flygplan nummer 2 som jag var i mitt flygplan. Vi fick åka till Arboga. Och sen hade vi skannat av E18 Arboga. Det var lite översvämningar där vid Arboga. Och sen hade vi rapporterat det. Nej, ni måste följa vägen mot Enköping, Uppsala, Östervåla, Tierp. Sluta när vi var i Valskog. Nej. Östhammar och norr om Östhammar, nästan vid Forsmark där. Mot Tierp där så avslutar vi vår flygning. Efter 3 timmars spaning. Och det var så här som det såg ut. Vatten överallt. Vägar var borta. Vi gick inte att se vägar. Det är helt otroligt så mycket det hade regnat i det området. Det här är Sala flygplats som ni ser. Om ni undrar vart det är någonstans. Den ligger där uppe i högra hörnet. Det andra är hamnen i Västerås som jag är tacksam över att min båtplats, att jag tagit upp min båt vid det tillfället. Den ligger där. För kännedom. Så vet ni det. Det här är typiska uppdrag. Halland hade likadant. Översvämningar vid ett tillfälle. Ut och flyger, spannar av. Där man kan se järnvägen som är helt dränkt. Då kan man inte köra tåg på det här spåret. Och det här är det som är så viktigt. Att vi kan leverera den här relativt snabbt. Istället för att det sker en stor olycka på den här platsen. Och det är här den stora vinsten är. Kraftledningsövervakning. Så är också en sån här typisk. När det blir en storm så är det här typiska saker vi går ut och tittar på. Är kraftledningarna hela? Har de gått sönder? Finns det ström i de här? Har de ramlat ner eller trä som ligger på? Och det är rätt mycket. Det här är lite grann från 2014-2018 när det brann överallt. Kan det här inträffa igen? Ja, det är inte bara kan. Det är frågan om när. Väderomställning och den klimatförändring som vi har idag kommer att göra att vi får mycket mer kraftfullare väder. Det här är Gudrun som var då 2005. Det var egentligen inte någon så här jättestor storm. Men ändå skapade väldigt mycket. De hade förutsättningar innan därför att det regnat ganska mycket. Det hade inte blivit riktigt kärl i marken. Och därför slog det ner så mycket träd. Vid det tillfället 2005. Då var vi inte riktigt lika kända hos myndigheterna. Vi fanns där, vi kunde flyga. Men JRCC visste inte om att det fanns resurser. För alla helikoptrar som fanns, de var upptagna. För de som var ute och flög vid det här tillfället, de upptäckte att oj, hela området var bara helt borta. Vägar försvann. Vi flög en del uppdrag. Men vi hade kunnat flyga hur mycket som helst för det här tidpunkten också. Man behövde elverk och kraftverk och sånt här. Och det här var egentligen nog den första gången efter man har lagt ner det civila försvaret. Där man upptäckte att oj, vi har inte riktigt alla resurser på plats. Så kan det här hända här? Ja.
Vi kan faktiskt titta på det som händer borta i Israel eller Ukraina. Vi har en konflikt. Kan det hända här i vårt närområde? Kan vi få den typen av hotbild hit? Ja, jag tror det att det kan bli så illa. Jag hoppas att det inte blir så. Men risken finns. Och det innebär att vi som organisation i FFK, vi måste vara förberedda på att kunna vara och ställa upp den dagen det behövs. Och det är det vi förbereder oss för. Därför är vi redo för framtiden också. Men då ska vi också använda drönare. Tack för idag och frågor för den som har. Vi kan väl inleda med att ge föredragshållaren en varm applåd, tycker jag. Och då bockar han sig. Mycket nytt, matnyttigt för oss alla. Vi har ju ett flygbolag framför oss, som Lars-Göran sa. 800 piloter som står beredda att kunna jobba för de civila och militära organisationerna här i Sverige. Fantastiskt att vi får den här informationen allihopa och får ut den. Mm. Nu frågor, så räck upp handen så kommer vi med en mikrofon. Jag tänkte bara fråga, nu visar de där grupperna, då, jag tyckte några verkade lite likartade. Om vi visar bilden med de där grupperna ni hade. Mm. Det beror på vilken typ av uppdragsgivare vi har. Jaha. Så att är det en militär uppdragsgivare, alltså Försvarsmakten, så är det Hemvärnet. Och de är ju, det är som du säger, det är 8 personer i varje flyggrupp, och det är ju för att det är mest optimerat. Och i SIG då så är det ju marinen som är husse. Så armén eller Hemvärnet då, och sen är det marinen. Och FIG då är det civila myndigheter som... Och samma sak med sjöbevakningen, också civil då? Sjöbevakningen ligger lite grann på sidan om, utan det är för alla de pilot som finns, någon av de här grupperna kan flyga sjöbevakning om de är utbildade för det. Alltså den överlappar de övriga grupperna? Ja, kan man säga. Och RG-gruppen, den? Den är en resursgrupp som är egentligen bildar ihop alla piloter som finns över i grupp i länet. Så hamnar de i resursgruppen. Så det kan man säga att det är en rekryteringsgrupp för att komma in i de andra grupperna. Jaha, för jag trodde först sjö var liksom den civila motsvarigheten till FIG, men det är inte egentligen. Utan nej, utan den okay. Egen ja, uppdragstyp bara. Ja, tack för svaret. Har vi fått någon sms-fråga? Nej. Men däremot så har jag fått på chatten. Mm. Du nämnde nu JRCC. Vad är det för den som inte vet? Oh, bra fråga. Joint Rescue... Joint Rescue Coordination Center står det för. Och det är sjöräddningen egentligen. Och de har också ansvar för flygräddningen också. Ja, för Marcus Lundin svarar då sjö- och flygräddningscentralen. Ja, korrekt. Du hade ytterligare någon sån här, ett uttryck. Du pratade TEBOS. Ja. TEBOS står för någonting, förmodar jag. Definitivt. Det är så enkelt så att det är tag, bild och sänd. Så det är vårt bildöverföringssystem. Det är bra att ni ställer de frågorna. Jag ser det som en självklarhet, men det är för att jag är jag och jobbar med det varje dag. Bra fråga. Ta bild och sänd. Alla flygorganisationer har ju problem med rekrytering idag. Antalet piloter och privatflygare minskar hela tiden. Antalet certifikat minskar. Mm. Märker ni också av det här att ni har svårt att rekrytera? Ja, men vi märker en skillnad. Det är ju, det tar längre tid för att få in piloter, och det är svårare att få in piloter i sikt. För många, de som tar cert, och någon annan, så är det att komma upp till 100 timmar, och där slutar många. Och om jag tänker tillbaka när vi var 7000 piloter, och då var det ju, även fast det var flera som tog cert och lika många försvann, så var det ändå fler kvar
som kunde komma till den nivån där vi behöver ha. Så att vi har ett problem att rekrytera tillräckligt med piloter idag. Så det är en av de saker som vi tittar på. Hur kan vi göra för att underlätta det här? Men det gäller också att vi ska få pengar från myndigheterna att kunna göra det. Men det är både åt Försvarsmakten och civila myndigheter tittar vi på det här åt. Så att det är en faktor som vi vill komma åt och kunna hjälpa på olika sätt. Men vi har ingen lösning idag. Däremot kan vi hjälpa till med teori. Det klarar vi av. Men inte flygandet. Och om jag förstod den rätt på presentationen så behöver man alltså inte vara pilot för att komma till FFK, utan är någon nu när efter det här föredraget så är ni ju naturligtvis så intresserade av FFK så ni vill komma med. Och då kan man alltså vara spanare utan att vara pilot. Stämmer bra. Stämmer bra. Ja. Kommer upp med mikrofonen. Jag tänkte bara höra, jag representerar Idre flygplats lite så. Ja. Och jag tänkte bara lite ödmjukt fråga då. Är det någonting som ni önskar eller så från vår sida att ha förberett för er så att ni kan välkomnas eller utnyttja eller så logistiskt? Det vi behöver, det är ju gärna att det finns bränsle på flygplatsen. Det är absolut viktigt så vi kan komma dit och kan komma därifrån också. Men det är framförallt att vara tillgänglig och vintertid att det finns snöröjning. Ja. Idre är en jättefin plats att flyga till. Så att där vet jag att de vill upp och öva på både från hemvärnet och civila myndigheter. Så att vi behöver ha tillgänglig till bränsle. Det är ju faktiskt den viktigaste faktorn för oss. Okidok. Tack. Jag har en fråga. Ja. Kan man som ungdom utbilda sig till pilot via er? Nej, inte hela vägen. Däremot så hjälper vi hjälper till med teori. Så att är det någon ungdom som vill komma ut och komma in i grupperna och sånt här och vill påbörja så kan vi hjälpa till och låna ut teorimaterial. Så det har vi. Men bara att de kan gå våra kurser gör ju också att de får en hjälp i sin träning och utbildning och få in mer kunskap innan de börjar sin PPL-utbildning, om de inte har fyllt 18 eller innan de kan ta sitt certifikat vid 17 års ålder. Mm. Så att det är, då kan man börja läsa och då kan man gå våra kurser innan. Men du kan inte få en full PPL-utbildning. Vi har via stipendier som vi har fått tidigare, då kan vi ge dem segelflygutbildning, men det har vi inte fått pengar för längre, så att det kan vi inte göra mer idag, tyvärr. Lotsar ni dem vidare då till närbelägen flygklubb? Eller? Närmaste flygskola, ja precis. Det är så vi har ett nära kontakt med de flygklubbar som har flygskolor. Så det gör vi. Så att vi stöttar på alla sätt vi kan. Så att får vi människor som vill ta certifikat så ser vi till att de får chansen och de får vägledning till vart de ska gå någonstans. Närmaste flygklubb. Ja, jag tänker det kan ju vara liksom nästa steg i deras definitivt. Dröm. Definitivt. Så det gör vi. Så att det är, men bor de i Östersund då ser vi till att de får kontakt med Östersunds flygklubb. Och vi har ju oftast, vi känner ju de flesta flyglärarna också som är i närområdena. Så att de får ju oftast en direktkontakt till de flyglärarna som är där. Så det brukar lösa sig. Är de i Uppsala eller i Växjö eller vad som helst. Så vi utbildar inte men vi ser till att de kommer till flygklubbarna. Tack. Så att det är en win-win. Vår ungdomsverksamhet blir win-win i det här fallet då. Oss alla. Det är där vi rekryterar. Mera frågor om ni har? Ja. Ja. Jag bara fortsätter på de här grupperna. Brandflyg och sjöövervakning, de var lite lösare, lite enklare. Vad det lägre krav betyder det att de, även sjöövervakning, de kan göra lite enklare uppdrag med lägre krav än SIG-gruppen då? Eller? Ja, det är lite annat det kan man säga. Sjöövervakningen blir ledda utav marinen på ett helt annat sätt. De har fortfarande samma krav på 300 timmar innan man kan flyga sjöövervakning. Ja. Men däremot är uppdraget lite enklare än vad SIG-uppdragen är. De är mer komplicerade och man ska vara mer autonom själv. Så där är en större utbildning för SIG-gruppen.
sjöövervakningen, då är det identifiera de båtar som man får tilldelade att övervaka då. Brandflyget som jag nämnde förut, så är det 100 timmar och man behöver inte ha samma, det är inte samma utbildningskrav som i de övriga flyggrupperna. Så att oftast gick man in som en pilot då, när man har sina 100 timmar så börjar man med brandflyget för att få upp sina timmar och man gör nytta samtidigt. Och sen kommer man in i de andra grupperna som blir då lite mer specialiserade. Tack för det svaret. Och så en annan fråga. Ni har inga egna flygplan, men man ser några flygplan som har påmålad logga, frivilliga flygkåren, och så sa de upp i Norrtälje. Och det där är FFKs flygplan, har man talat om i vissa fall. Har ni ändå några enstaka flygplan? Ja, det var det här. Det planet, ILG. Ja. Det var det enda flygplanet som FFK har ägt genom åren. Men äger de inte längre? Nej, vi har sålt tillbaka det till en ägargrupp i Stockholm som äger den. Så att det är det. Just det, men det påstås att fanns något vi avtal. På Skå, och det fanns något uppe i Norrtälje, pratar om. Ja, men det är samma flygplan. Sen fast... Ja, det är inte två, det är ett flygplan. Ja, det är ett flygplan. Och det flyttar lite fram och tillbaka där. Ja, stämmer. Okej, okay. Tack för svaret. Jag har fått en fråga i chatten. Ja. Behöver man betala något för den tid man flyger inom FFK? Nej, det behöver man inte göra. Alla våra kurser och all flygtid som vi har, den står FFK för helt fullt ut. Däremot får man ju stå för resan till flygplatsen. Så man får inte reserätt för att man gör uppdragen. Men däremot all flygning och sånt här, det står FFK för helt hållet. En Cessna eller PR28 ungefär, den betalar vi till flygklubben ungefär mellan 2,8 och 3,5 tusen, beroende på vilken modell det är då, i timmen, så att som flygklubben får. Så att de får oftast lite mer än vad man betalar i som klubbmedlem. Men det är för att vi inte äger och behöver betala hangar, utan vi lånar det. Så därför betalar vi extra för att det ska täcka de kostnaderna. Sen har jag ytterligare en fråga. Hur många fler piloter respektive spanare har FFK behov av idag? Ja, det finns ju alltid avgångar och sånt här. Men rakt direkt så ungefär 100-150 personer på båda sidorna faktiskt. Både spanare och piloter som vi behöver rekrytera i sin helhet. Nej, men som vi har, som jag ser i närtid, att det här är det vi behöver få in, nya piloter i närtid. För en del, när man i hemvärnet och i försvarsmakten, så får man bara vara aktiv där fram till man blir 70 år. Sen faller man för man kallar för åldersstrecket. Och det är en del avgångar som är nu. Så någonstans runt 100-150 personer totalt. Och då är det både i försvarsmakten och i de civila flygrupperna. Då. Civila flygrupper finns inte en åldersgräns, men där finns ju också det försvinner piloter och det kommer in nya. Men ungefär någonstans mellan 100-150 behöver vi ha in i organisationen. Då. Så det finns ett behov av piloter. Så nu ytterligare en fråga. Du nämner nu PPL. Räcker det för att flyga inom FFK eller måste man ha kommersiella certifikat, CPL? Nej, det räcker till med bara att LAPL som är lägsta kravet. Du kan inte göra riktigt alla uppdrag, men i grund och botten kan du göra det mesta med ett LAPL. Och CPL finns det ingen krav alls på, utan det är... Så det finns en gräns med LAPL där man har gått via segel, då finns det begränsningar. Har man haft ett PPL och går ner till LAPL, då finns det inga begränsningar. Det är som ett PPL-certifikat, så kan man flyga alla uppdrag. Det är en av de undantagen som vi har i FFK från ett kommersiellt bolag. Eller det är enda undantaget vi har. Och det är att vi kan använda privatflygcertifikat. Annars har vi inga andra undantag idag. Bra frågor. Någon mer i den publiken? Och du hade ingenting hos dig då, Anna? Nej? Ja, det är bra. Då ger vi Lars-Göran ytterligare en stor och varm applåd. Tackar. Tack. Tack så jättemycket. Och
Vi önskar er alla då en god jul och ett gott nytt år, även om det är någon månad kvar kanske. Vi ses igen förhoppningsvis den 14 februari. Då kommer Kustbevakningen hit och berättar om sin verksamhet. Så vi ses då, hoppas jag. Tack ska ni ha allihopa.